Vi började ju läsa Matilda i början på vårterminen i årskurs 7. Och sen i den läsningen så gjorde vi massa olika typer av läsförståelseövningar, skrivövningar. Men det var just under en övning där det handlade om att vad händer sen? Och det var då jag började tänka, ja, men vad ska vi göra när projektet, läsprojektet är slut? Då ville jag gärna fortsätta med boken för jag upplevde att de tyckte att det var en bra bok. Så det var där idén föddes. Jag lärde mig mer engelska på den. Man behövde tänka mer engelska och utveckla mer. Så här, utveckla svaren. Jag tänkte att det skulle vara svårt, men det var det inte. Och det var kul att få jobba i grupp också med det. Och sen var det kul att få höra alla andras kapitel, hur de har tänkt och så. Ja, och det var så himla skönt liksom, för man visste ungefär liksom, vad man skulle skriva om. För att man visste ju att det skulle vara en tvåa på en rolig bok som vi har läst. Kul med en utmaning. Engelska är ju svårare, men ja, eftersom det är svårare så blir det kul med en utmaning. Eller ja, jag har fått testa på mitt ordförråd då. Lärt mig nya ord. Nya ord, ny grammatik och ett helt nytt sätt att samarbeta.